Da sa han var den allra fegaste i trakten. Och han gjorde inget för att få någon att tänka om. Han hette Nisse Karlsson, han kallades för fegis. Någonting sa mig alltid, det var snäll och stark till så. Han var bara 10 år. Farsa dog på kåken. Jag tog hand om Nisse, för han var min brorsas son. Jag minns nu de sista ord som bror min sa till grabben. Pojk, mitt liv är över och nu drar jag härifrån. Och lova mig pojk att du inte gör som jag. Dra dig undan trubbel om du kan. Ingen kallas feg som änder andra i kinden till. Hoppas du blir gammal nu och se. Man behöver inte slåss för att vara med. Det finns alltid någon för alla på Nisses liv och Sonja. I hennes svamp fanns inga krav. Att vara kvara kvar. En dag när Nisse jobba kom Dahlbergs grabbar över. Och de stod runt med Sonja ett par gånger var. Nisse öppnade hund, såg sin Sonja het och skråta. Han kände att han nått en punkt då han fått vant. Han sträckte sig mot chiffonjeren, tog tag i pappans foto. Han höll det tätt in till sitt bröst, han spritt vid hårsjonstol. Och pappan sa, och lova mig pojk att du inte gör som jag. Dra dig undan trubbel om du kan. Ingen kallas feg som änder andra kinden till. Hoppas du är gammal nu och ser. Man behöver inte slåss för att vara man. Dahlbergs grabba skrattade när han kom in på fiket. En av dem flög upp och ställde sig i vägen för. När Nisse vände om så skrek de, titta feg i sticker. Jag kunde hört en nål falla, men det sista till hon låste dörr. 20 års förnedring var lagrat i hans minne. Han höll ingenting tillbaka, han slogs för livets skull. När Lisse lämnade fiket, då var Dahlbergs grabbar sövda. Han sa, här är en för Sonja, men det sista av dem. Jag hörde hon säga, jag lovar dig far att inte göra vad du gjort. Jag har gjort vad jag har kunnat, men ibland så är det svårt att bara vända andra kinden till. Pappa, jag tror nog att du förstår. Ibland får man slåss för att vara man. Alla sa han var den allra fegaste i trakten.